och välkomna till en ny video! Idag så gör jag Skapa en sim och jag håller på att skapa solen som ni kanske redan har sett i titeln till videon. Och Jag gjorde faktiskt den här, eller jag spelade in den här videon för väldigt länge sedan, det är nog över ett år sedan i alla fall, kanske ännu längre tid än så. För jag gjorde den här till min gamla kanal och jag har även laddat upp den där. Men jag spelade in två såna här planetsim-videos till men de blev aldrig att jag spelade in röst på och la upp. Därför tänkte jag att det kunde vara kul att fortsätta den här lilla serien och göra alla planeterna i vårt solsystem också. Och ja, att, eller även fast jag redan har lagt upp solen på min gamla kanal så tänker jag att jag lägger upp den här igen. Så att jag kan göra liksom helt klart hela den här planetserien på min kanal här och så att ni kan se alla videos helt enkelt. för ja, Jag vet inte, jag tycker det är roligt att ha något sånt här tema när jag skapar en sim. För annars blir det lätt att man bara använder typ ja, simmar som ser likadana ut och ja, typ samma kläder, samma hår och sånt där. Men i den här serien så kan man verkligen Liksom, ja, då får man verkligen använda olika saker. Som det här håret, till exempel, hade jag nog aldrig använt om det inte var för solen men jag tycker det passar jättebra till solsimmen. Och jag har också tänkt att jag ska försöka att inte använda något custom content i den här serien för jag brukar alltid använda custom content när jag gör simmar annars. Liksom. Jag har inte jättemycket custom content men det brukar alltid vara något hår eller något smink eller något sånt där som är det. Så jag ska försöka och inte använda custom content på det här för jag tror att det är många som själva inte har custom content. De vill nog gärna eh, inte ladda ner saker med custom content. Själv så försöker jag inte heller att ladda ner sånt som har custom content på sig för då får man ju inte med allting. Eh, oftast så är det ganska lätt på de simmarna som jag gör för det är ofta bara typ hår eh, som är custom content och ibland kan det vara smink och ögonfransar. Och det, är liksom, det är ganska lätt att man bara byter till ett annat hår som man har i, i sitt spel och som man tycker är fint helt enkelt. Ehm, men ja, nog om det. Jag är nästan klar med den här simmen som ni kan se. Och ja, Självklart så har jag typ bara gula kläder på henne. Ehm, och det är liksom, jag brukar inte använda gula kläder så mycket heller. Ehm, så det är, liksom, ja, alltså det är så bra med såna här utmaningar om man vill använda lite olika saker. För jag känner ibland att jag kan tröttna på de saker jag använder hela tiden och ni som kollar, ni kanske också tröttnar på att jag använder mycket samma. Men som sagt, i den här serien så kommer det bli ja, väldigt olika annorlunda simmar som har massa olika stilar. Och för att göra de här, så alltså solen är ju ganska lätt, man vet ju att den är liksom stor, gul, ja, det är liksom ett brinnande klot helt enkelt. Men det är inte säkert att man har jättebra koll på de andra planeterna så jag kommer liksom googla upp en massa bilder och så kommer jag försöka efterlikna. Det finns ju såklart en risk att jag hittar bilder som inte stämmer överens med planeten på riktigt eftersom att jag googlar på bilder och ja, det kan dyka upp fel saker på Google helt enkelt men jag hoppas verkligen att jag hitta rätt planet på alla planeter så att det kan bli så bra som möjligt. Och jag hoppas att jag kommer ihåg att jag ska försöka att inte använda custom content. Det kan ju vara ganska svårt annars. Men jag hoppas att ni gillar den här videon så ses vi snart igen. Hejdå!